5 bra, kul, roliga saker att göra för barn på Skaftö. Ja, för aktiviteter till exempelvis kan vara fiska krabbor på sommaren, vara här ute. Och i och med att det är så pass mycket folk så är det liksom, det blir ett drag runt där man kan fiska krabbor och sånt liksom. Och man kan hänga och träffa nya kompisar. Det finns väldigt mycket, alltså man kan spela fotboll, innebandy, ridning, ja, mycket olika sporter. Man tar sig lite lyskyld, där jag var liten när jag så var jag där och dansade. Också roligt. Sen kan man självklart spela golf. det är mycket folk som hänger här ute på somrarna och du träffar alltid nya vänner. Så att jag, ja, det finns mycket att göra. Du kan göra sommaraktiviteter, vara ute på havet, ja, lekparker. Det finns mycket helt enkelt och det finns alltid folk du träffar där ute som kan bli dina nya vänner liksom. Så det skulle jag vilja säga, det finns mycket.